ville bara gå och lägga mig. Nils. Gud, epilepsi. Kom och lägg dig ner. Och finns lite mer hud först. Vad vill du se? Allt. Helheten. Vad varmt det blir här inne. Det är för att vi flåser så mycket. Inne i ansiktet. Får jag öppna på sig lite taket? Ja, om du kommer över stänget. Alla gå ut. Sådär.